Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så ska jag äntligen göra den här haul-videon som jag pratat en hel del med er om. Som ni vet så hade jag en low buy under förra året och jag gjorde en liten uppdatering på hur det gick. Och där nämnde jag att jag var lite svag under sista månaderna på året och shoppade en hel del. Och ja... Det resulterade helt enkelt i den här haul-videon. Så det mesta köpte jag i slutet av förra året. Men jag har även köpt några grejer nu i början av det här året också som jag ska visa. Och det är en härlig blandning av massa smink, det är lite parfym, det är lite hudvård. Ja, det är helt enkelt allt möjligt. Så jag känner att det är lika bra att vi sätter igång så fort som möjligt. Men först tänkte jag bara nämna om ni undrar över min sminkning. Som ser lite annorlunda ut kanske, det är lite prickar och grejer här. Så gjorde jag en Alla hjärtans dag sminkning idag som nog kommer vara nästa video som kommer upp. Så ja, ni kommer helt enkelt få se när jag gör den här sminkningen i nästa video om det är så att ni skulle vara nyfikna. Men jag tänker att vi sätter igång nu och att vi kanske börjar med allting som inte är smink. Så vi kan börja med lite hudvård och då köpte jag dels en ny Pixie Glow Tonic. Den här passade jag på att köpa i Kicks så här julkalender. De brukar ju ha så här extra priser varje dag fram till julafton eller vad det är. Och då brukar de ha den här till halva priset, vilket de även hade nu i julas. Så då passade jag på att köpa en ny, för jag hade ingen hemma. Och det här är en favoritprodukt. Jag har gjort slut på flera sådana här tidigare. Jag tror nog att jag har haft den ja, 2, 3, kanske 4 gånger tidigare. Och jag tycker jättemycket om den. Sen så har jag faktiskt också köpt en ny Foreo. Och den här måste jag säga passar min look väldigt bra idag. Lite så rosa och rött. Grejen är, jag hade först en liten sån här Foreo Luna Play eller vad den heter. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men det är en sån som jag tror man kan använda den om det är typ 100 gånger eller något sånt. Och sen så liksom slutar den fungera, så det är lite bara för att testa en Foreo. Så först hade jag en sån väldigt länge. Och då visste jag att jag ville ha en Foreo efter att den sen tog slut. Och då köpte jag en ny Foreo. Och då valde jag att köpa en sån som är med batterier i. För att de var lite billigare än de här som går att ladda upp. Så då köpte jag en sån. Men nu när den började ta slut och jag skulle byta batterier, så insåg jag att själva skruvarna hade gått sönder. Så jag får inte upp batteriluckan. Jättedumt. Så då kände jag så här, nej, vet ni vad, nu är det dags för en riktig Foreo. För jag har ändå haft Foreo nu under flera år och jag vet ju att jag tycker väldigt mycket om den och att jag liksom använder den regelbundet. Så då kände jag att nej, då kan jag lika gärna slå till på en riktig som jag kan ladda upp och använda liksom för evigt typ. Och så hittade jag faktiskt den här på Lykos rea. För det här är väl någon så limited edition version, så den var lite billigare. Så det här är Foreo Luna Mini 2. Och alltså den är ju så himla söt, eller så himla härlig. Man blir bara glad av att titta på den här. Eller det blir det i alla fall jag. Så den ser jag jättemycket fram emot att börja använda nu och ha en ordentlig Foreo hemma helt enkelt. Och just ja, om det är någon som skulle ha missat vad Foreo är för något, så är det här alltså en rengöringsborste som har så här typ som vibrationer i sig. Som man liksom gör rent ansiktet med tillsammans med någon rengöring. Det ska liksom rengöra mer på djupet, eller vad man ska säga. Sen så har jag en produkt här från Budgie som tekniskt sett är en hudvårdsprodukt, men som jag kanske kommer använda lite mer som en sminkprodukt. Och det är Budgie Prep Talk Smoothing Centella Pre-Makeup Face Mask. Så det här är ju alltså egentligen en ansiktsmask, men min tanke är ju att jag ska använda den här. Hallå, kan du fokusera eller? Där. Min tanke är ju att jag ska använda den här som en primer och inte som en ansiktsmask kanske. Och det är så jag har hört att den ska funka väldigt bra, för den här
känns som att den är så himla hypad. Jag vet bland annat att Margareta Gräs har pratat om den. Jag vet att Brow Felicia har pratat om den. Och båda de är personer som jag har köpt från deras rekommendationer flera gånger och varit väldigt nöjd. Så därför var jag väldigt nyfiken på att testa den här också. Så den passar jag på att köpa hem. Har inte provat än dock, så kan inte säga så mycket om den. Den ska typ återfukta och lugna huden och liksom lägga en bra bas för smink helt enkelt. Så ja, vi får se vad jag kommer tycka om den, men väldigt taggad på att testa. Och när jag beställde den här så fick man faktiskt en sån här på köpet. Och det här är då deras Budgie Smooch Rose Hip Melt Nourishing Lip Treatment. Och grejen var att den här fick jag även i min Kicks kalender. Jag hade ju deras hudvårdskalender och då fick man faktiskt med den här, och jag har redan börjat använda den och tycker jättemycket om den. Så därför är jag bara taggad på att ha en extra. För jag tror definitivt att jag kommer göra slut på den som jag fick i kalendern väldigt snart. Så perfekt med en liten så backup. Sen så har jag köpt en produkt här som varken är direkt smink eller hudvård. För det här är nämligen ett ögonfransserum. Och det här är Rapid Lash Eyelash Enhancing Serum. Och då kommer vi tillbaka till Margareta Gräs, för att hon har hypat den här väldigt, väldigt mycket. Och grejen är att jag har använt ett annat ögonfransserum nu på sistone. Alltså kanske senaste månaderna, halvåret. Jag vet inte. Men jag har inte varit så jättekonsekvent att använda den. Och när jag väl har försökt att använda den lite mer konsekvent så har jag inte sett några så här jätteskillnader. Så jag var väldigt sugen på att skaffa ett nytt ögonfranserum. För jag har ändå haft liksom goda erfarenheter av ögonfranserum innan. Och jag känner nu att mina fransar är ganska korta eftersom jag inte har varit så bra på att använda det. Så det var jag sugen på, och då valde jag helt enkelt att testa det här. Har inte börjat använda den än dock, för att jag vill spela in den här videon först. Så jag ska börja använda den nu ikväll efter att jag har spelat in den här videon. Så jag återkommer vid ett senare tillfälle om hur den har funkat helt enkelt. Men jag är väldigt taggad på att testa den här i alla fall. Jag har även köpt en ny parfym som snabbt har blivit en ny favorit. Och det är Escadas nya sommardoft Cherry in Japan. Och jag blev helt såld så fort jag hörde talas om den här. Så jag beställde hem den direkt utan att ens ha luktat på den innan. För när Kicks lanserade den här så skrev de på sin Instagram, eller om det var i liksom produktbeskrivningen på hemsidan, så skrev de att den här skulle vara lite så inspirerad, eller vad man ska säga, från deras tidigare doft som de hade för några år sedan som hette Cherry in the Air. Och den parfymen var en av mina absoluta favoritparfymer, och jag har saknat den ända sedan jag tog slut på den. Så när jag läste att den här skulle vara liksom typ inspirerad av den, så visste jag direkt att den där måste jag ju testa liksom. Så jag beställde hem den, en 30 ml flaska. Och ja, vad ska jag säga, jag älskar den redan. Jag har haft den hemma i typ en vecka och jag vet inte om det syns, men jag har redan använt den en hel del. Och jag har redan funderat på om jag eventuellt ska köpa den här i typ 100 ml innan säsongen är över. För som sagt, jag har verkligen saknat Cherry in the Air. Och nu, eftersom det var några år sedan jag tog slut på den nu, så minns jag ju kanske inte exakt hur den doftade. Men direkt när jag sprayade med den här så fick jag liksom så flashbacks till Cherry in the Air. Så utifrån vad jag minns så tycker jag... alltså gud, den luktar så jävla gott. Utifrån vad jag minns så tycker jag att de här är jättelika varandra. Sen som sagt så var det några år sedan jag luktade på Cherry in the Air, så jag kan inte liksom säga exakt, ja men så här luktade den. Men jag kan säga att de måste vara väldigt lika, för att som sagt, jag fick alltså typ så här flashbacks när jag sprutade den här för första gången. Så det känns ändå som att de är väldigt lika varandra. Så om du också gillade Cherry in the Air, så kan jag åtminstone rekommendera att du går och doftar på den här. För som sagt, jag tycker att de är otroligt lika.
Och jag har typ använt den här varje dag sedan jag fick hem den. Och jag har inte tröttnat än, utan jag är fortfarande lika förälskad i doften. Så som sagt, med största sannolikhet så kommer jag nog köpa en stor jäkla flaska någon gång nu under våren eller sommaren innan den här slutar säljas. För ja, jag vill inte vara utan den här sen, känner jag redan nu. När Kix hade sin mellandagsrea så passade jag faktiskt också på att köpa lite nya sminkborstar från Flair. Jag har några sminkborstar därifrån innan som jag ändå tycker om och använder väldigt mycket. Och så hade de här kitten till halva priset, så jag tänkte, vad fasen, varför inte testa lite fler borstar från Flair? Jag har ändå varit sugen på att köpa lite nya sminkborstar under en ganska lång period. Så jag kände att det blir perfekt. Så till att börja med, i det här kittet så har vi deras 104 loose powder brush, 109 angled flat top brush och 201 angled cheek brush. Så de ser alltså ut så där. Och jag har inte testat någon av de här än, för jag har velat ha dem i förpackningarna tills dess att jag skulle filma den här videon. Så ja, jag kan inte säga så mycket om dem, men jag kommer testa dem i en video. Jag har tänkt att göra en video med väldigt många av produkterna som jag visar i den här videon. Och testa liksom ganska mycket nytt på en och samma gång. Så den kommer komma väldigt, väldigt snart. Jag har tänkt att filma den nu under veckan. Så se fram emot att testa dem. Det andra kittet har vi här. Och jag har lyckats... ja, förstöra den här förpackningen lite, så det ser inte riktigt ut som det ska. Men här har vi i alla fall en 106 buffing brush, en 204 flared blush brush, en 301 tapered blending brush och en 405 duo brow brush. Och här så har jag en sån här brynborste sen tidigare, och den här har jag faktiskt även tagit upp och använt för att jag inte orkade tvätta mina brynborstar. Så då tar jag upp en ny istället. Men det är den enda borsten som jag har testat innan. De andra, som sagt, har jag inte testat än heller. Så ja, vi får se vad jag kommer tycka om dem helt enkelt. Men väldigt taggad på att ha lite nytt att testa i alla fall. Okej, låt oss nu gå vidare till allt smink. Och till att börja med så var jag faktiskt i Warszawa i mitten av december typ. Eller mitten slash slutet av december. Och hälsade på hos min bror som bor där. Och då visade det sig ju att de har Sephora där. Så där var jag självklart inne och kikade lite. Och då slutade det faktiskt med att jag köpte två stycken produkter. Så det första som jag köpte där var Tarte's Concealer. Deras Shape Tape Ultra Creamy Concealer. Och deras vanliga Shape Tape har ju varit min favoritconcealer i flera år. Och jag har varit jättenyfiken på att testa den här versionen ända sedan den kom ut. Men eftersom att jag körde min low buy under tiden som den släpptes, så blev det aldrig att jag köpte den då. Men eftersom att min vanliga Shape Tape ändå liksom börjar bli på gränsen till att ta slut, så kände jag bara, vad fasen, jag slår till, jag köper den här nya versionen. Så jag ser jättemycket fram emot att testa den här, jag har inte gjort den. Men den här ska alltså vara lite mer anpassad typ för torr hy. Den ska inte, alltså den kanske inte ska vara lika fulltäckande, tror jag inte. Men ändå liksom väldigt bra täckning, utan kanske lite så lättare. Och framförallt, som sagt, passa bättre liksom till torr hy, att den ska inte liksom kanske lägga sig lika tjockt, eller vad man ska säga, som Shape Tape gör. Med det sagt, så jag har torr hy och Shape Tape har alltid sett väldigt, väldigt bra ut på min hy, även fast jag har torr hy. Men som sagt, jag har ändå varit väldigt nyfiken på att testa den här, så ja. Sen så köpte jag även en ny bronzer från Huda Beauty. Det här är ju från deras typ undermärke, eller vad man ska kalla det, Glowish. Och det är Soft Radiance Bronzing Powder. Och jag valde att köpa färgen som heter 02 Medium. För jag tyckte att den som hette Light tyckte jag såg så himlans ljus ut. Så jag valde att köra på den här mediumfärgen. Ser jättemycket fram emot att testa den här, för jag har hört så himla mycket bra om den. Och jag tycker att den ser så himla fin ut. Sen på tal om min bror, så kan man även säga att jag fick lite skönhetsprodukter i
julklapp av honom, eller rättare sagt jag fick ett presentkort på Cult Beauty, och där valde jag då att köpa hem två produkter. Så till att börja med så köpte jag den här paletten från Natasha Denona, och det här är Mini Biba Palette. Och den här blev jag så sugen på att köpa så fort jag såg att den skulle släppas. För det här känns som typ den perfekta vardagspaletten för mig. Jag älskar den här typen av färger till vardags, och jag gillar liksom att det går från lite ljusare till lite mörkare, och ja, jag är bara väldigt, väldigt taggad på att testa den här. Jag har en minipalett från Natasha Denona sedan innan, och den har jag faktiskt använt väldigt, väldigt mycket, så jag gillar de här minisarna. Jag tycker att de är väldigt trevliga. Så ja, den här kommer också en video på alldeles snart. Jättetaggad på att testa den. Sen så valde jag även att beställa hem en ny mascara. Det här är Swede Pro Lash Lift Mascara. Och det här är en mascara som bland annat Brow Felicia har hypat väldigt mycket. Och det är framförallt från henne som jag har blivit extremt sugen på att testa den här. Jag vet inte om det syns, men den har en lite speciell borste. Den är lite som en kam nästan. Men den här är jag extremt taggad på att testa. För jag har varit sugen på att testa den här ända sedan jag hörde om den för första gången. Jag vet att den har vunnit priser. Ja, bara överlag väldigt nyfiken på den. Så det ska bli jättekul att äntligen testa den. Sen så har jag också några nya produkter från Gloss Gods. Och till att börja med så har jag The Vanity Vain Palette. Och det här är då en ögonskuggspalett som de har gjort tillsammans med Vanity Vain, som också heter Linus. Och jag vet inte om ni minns det, men i en av mina de här, jag tror det var de här där jag diskuterar skönhetsnyheter. Och i en sån för alltså länge sedan, jag tror att jag kanske spelade in den på sommaren eller något förra året. Men då nämnde jag i alla fall att jag misstänkte att det skulle ske ett samarbete mellan en viss person och Gloss Gods, och att jag väldigt gärna ville köpa den paletten i så fall om det stämde. Och det var den här paletten som jag pratade om då. För det är nämligen så att Linus, aka Vanity Vain, är faktiskt en gammal barndomskompis till mig. Alltså, vi pratar långt tillbaka. Vi umgicks typ på lågstadiet. Och sen så var vi mer liksom bekanta under resten av skoltiden. Men jag har alltid tyckt att Linus är så jäkla kreativ och duktig på det han gör. Så jag har liksom genom alla år har jag fortsatt att följa honom. Och jag har liksom alltid tyckt att han har varit en väldigt intressant person att följa. Och precis som jag nämnde tidigare, han är väldigt duktig på det han gör. Och jag älskar hans sminkningar. Han är helt fantastisk, alltså helt otrolig på att sminka sig. Jag blir alltid typ blown away av hans sminkningar. Så som sagt, när han hintade om att han jobbade med någonting sånt här, jag tror det kanske var under våren förra året eller något sånt, jag minns inte exakt, då tänkte jag direkt, okej, det här kan vara ett samarbete mellan honom och Gloss Gods, och då visste jag redan då att den kommer jag vilja ha. Så när den här paletten väl släpptes, då var jag liksom där direkt och köpte den. Och jag har använt den en hel del, jag har gjort en hel del sminkningar med den nu på sistone. Och jag tycker jättemycket om den. Alltså ni vet ju att jag älskar Gloss Gods paletter sedan innan. Under 2020 så rankade jag mina Gloss Gods paletter på toppen, för att det är så fantastisk kvalitet på deras ögonskuggor. Så oavsett vilken palett man köper så får man väldigt bra kvalitet. Men jag älskar också färgerna i den här. Jag älskar liksom den färgglada mixen. Den här svarta är fantastisk. Det här skimret är väldigt fint. Jag tror inte att det syns så mycket på kamera, men det är typ ett rosa skimmer, men det har lite typ så här silverblåa skiftningar typ. Och den är skitläcker. Som sagt, väldigt, väldigt nöjd med den här paletten hittills. Och så himla glad att jag köpte den. Sen när jag ändå skulle beställa den paletten så passade jag faktiskt på att beställa en till palett som jag inte riktigt har kunnat släppa. Jag ville jättegärna köpa den här paletten när den släpptes förra året. Men jag kände liksom inte under min low-buy och allting att jag riktigt var redo att köpa den paletten. Men sen så i slutet av förra året så
så har jag för mig att det skrevs att eventuellt var de sista paletterna som skulle säljas. Och då kände jag så här att nej, nu ska jag ha den här paletten, då får jag fan passa på nu. För att annars kanske jag inte kommer kunna köpa den i framtiden. Och eftersom jag ändå skulle då beställa Vanity Vain-paletten, så tänkte jag, why not? Vi passar på. Och det här är då Free Little Words-paletten som de gjorde i samarbete med Linda Marie. Och den här vill jag helt enkelt ha för att jag älskar färgskalan på den här. Är det någonting som jag älskar under våren och sommaren, så är det sån här persik- och koralltoner. Jag tycker det är så himla snyggt och jag använder det så himla mycket under vår och sommar. Jag tycker den här gröna ser helt fantastisk ut och jag kände bara att det här är en väldigt snygg, lite mer neutral palett från Gloss Gods. För jag har ändå främst färgglada paletter från Gloss Gods. Så jag har ändå känt att jag väldigt gärna har velat ha den här. Så jag är väldigt glad att jag köpte den. Jag har dock inte testat den här än. Jag tänkte att jag ska spara den lite nu till framåt våren. Så kanske att jag har med den typ i nästa Shop My Stash och testar den lite mer då. Men ja, superglad att jag ändå valde att köpa den, för den ser jättefin ut. I samband med att jag köpte de paletterna så hade de även släppt sina powerliners i lite nya färger. Och då hade jag verkligen fastnat för den här färgen, så då passade jag på att beställa den också. Och det här är Strong, som är en tvådelad liner med en lite ljusare röd och en mörkare röd. Jättefina båda två. Jag har faktiskt två av dem på idag. Nu syns det inte jättemycket, men som sagt, ni kommer få se den här sminkningen senare i veckan. Men väldigt, väldigt nöjd med det här köpet också. Jag tycker deras sådana här kakliners är väldigt, väldigt bra. Så jag kan rekommendera dem om ni har varit sugna. Och det sista jag köpte då från Gloss Gods var även deras nya ögonskuggsbas som de släppte nu för några veckor sedan. Jag behövde ändå snart en ny ögonskuggsbas, för min från Urban Decay har inte jättemycket produkt kvar i sig. Och jag älskar ju typ allting som Gloss Gods gör, och jag hade hört väldigt mycket bra från de liksom influencers som hade fått hem den här som pressutskick. Så jag kände så här, why not, vi kör, vi testar den här. Och jag kan säga att hittills så är jag väldigt nöjd med den. Jag pratar lite mer om det i nästa video när jag gjorde den här sminkningen, så jag behöver inte prata så mycket om den nu. Men jag köpte i alla fall färgen nummer 3, som är lite, alltså typ som min hudfärg. Men som sagt, jag pratar mer om den i nästa video. Men överlag väldigt nöjd hittills, kan jag i alla fall säga. Låt oss gå vidare. Under december så köpte jag faktiskt även två stycken basprodukter från Beauty Act. Det här är två produkter som jag varit sugen på att testa väldigt länge. Så som sagt, jag passade på när jag ändå hade fuskat i min low buy, så köpte jag lite extra grejer. Så här har vi dels Radiant Skin Primer och Luminous Complexion Foundation. Så ja, jag vill ha mycket glow helt enkelt, kan man ju säga, utifrån de här produkterna. Nej, men skämt åsido, jag har hört väldigt mycket bra om båda de här produkterna. Jag har varit sugen på att testa dem länge, så jag passade helt enkelt på när de hade erbjudande på Beauty Act. Jag tror de hade typ så här 30% eller vad det var. Eller var det halva priset till och med? Nej, jag vet inte. Skitsamma. Jag passade på helt enkelt. Och just det, jag köpte faktiskt även, nu ska vi se vart vi har den. Här, jag köpte faktiskt även en brynborste då från Beauty Act. Det här är deras microblading brow brush, och den här är jätteäcklig nu. Jag har också böjt den här brynborsten för att jag föredrar att ha mina brynborstar så. Men det här är i alla fall en brynborste, och den har jag använt sedan jag fick hem den. Till och från, och jag tycker faktiskt att den är skitbra, så den kan jag varmt rekommendera faktiskt. Men hur som helst, jag passade på, och jag kommer testa dem här i en video framöver också. Så får vi se om de var värda sitt köp eller inte. Vi börjar närma oss slutet, jag lovar. Men som sagt, jag har köpt mycket grejer, så jag ber om ursäkt för att den här videon kanske blir väldigt lång. Men jag gjorde en beställning på Sephora under mellandagsrean, tror jag det var också. Och jag valde då att köpa den här paletten. Och det här är då Rose Quartz från Huda Beauty. Och jag har aldrig testat någonting från Huda Beauty tidigare. Men
när jag såg den här paletten släppas, alltså jag kunde inte släppa den. Jag försökte, jag tänkte så här, nej men jag vet att när jag var i Warszawa att jag liksom var där och swatchade den och bara, men den är väldigt fin, men nej, jag ska nog inte köpa den liksom. Det är onödigt. Jag kommer säkert inte använda den så mycket, bla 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 bla. Men jag kunde liksom inte släppa den. Alltså jag bara tänkte på den och tänkte på den. Och sen när mellandagsrean kom så var det typ så här 20% rabatt på den eller något. Och jag bara kände, fan, vi slår till. Vi köper den. Och jag kan säga att jag är så jädra nöjd med den nu. För jag, hittills har jag använt den här, jag tror det är 3 gånger. Och alltså jag har älskat den. Alltså de här skuggorna till att börja med, de är så himla fina. Det är väldigt så kalla toner, vilket jag älskar när det kommer till mer neutrala paletter. Men den har även lite så speciella liksom skimmer som jag också tycker väldigt mycket om. Så hittills de luckorna som jag har gjort med den här paletten har jag varit så himla nöjd med. Kvaliteten har varit helt fantastisk. De matta skuggorna bländar som en jävla dröm. Och de skimriga som sagt är så himla fina. Så än så länge ångrar jag definitivt inte det här köpet. Jag är så himla nöjd med det. Det känns som att det här kan bli en ny, alltså favoritpalett. Så jag är glad att jag till slut bestämde mig för att köpa den ändå. För det känns inte som att jag kommer ångra det i slutändan faktiskt. Och det som var så himla bra med att jag köpte den paletten när jag gjorde det också var att just då hade de ett erbjudande som man fick med den här på köpet. Och det här är Huda Beauty Life Liner Quick and Easy. Det här är alltså en flytande liner. Och jag vet att när jag hade någon sån här video där jag pratade om sminknyheter så pratade jag om att det här var en av de första produkterna från Huda Beauty som jag faktiskt har varit nyfiken på att testa. Jag var supernyfiken på den här eyelinern och nu fick jag den på köpet. Så helt gratis, och den är i full size dessutom. Kan ju inte bli mycket bättre. Har inte testat den än dock, så kan inte säga någonting om den än. Sist men inte minst så fick man även från Sephora en mascara på köpet som jag faktiskt också är väldigt taggad på att testa. Det här är från Sephoras egna märke och den heter Big By Definition Mascara och den ska ge massa volym och så. Så jag är faktiskt jättetaggad på att testa den också. Det var tydligen en nyhet också, så det är lite kul att testa sånt. Nu hörni är det dags att visa de sista produkterna jag har köpt och även anledningen till att den här videon kommer först nu. För de här produkterna beställde jag den 26 december och jag fick dem för några dagar sedan. Det är den 8 februari nu och jag tror att jag fick hem dem när det kan ha varit 5 februari kanske, förra veckan. Ja, 4 februari fick jag hem dem. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag hade inte förväntat mig en så lång leveranstid. Och jag kan säga att jag nästan blev lite så här opepp på produkterna. Bara för att det tog så himla lång tid för dem att komma. Och grejen är, det är inte bara jag som har haft väldigt lång leveranstid på de här produkterna. För det som de gjorde var att de var väldigt sega med att skicka ut dem från början. Alltså jag för mig att de skickade ut produkterna i samband med att de släppte påfyllning på produkterna. Så man bara, men alltså om man beställer produkterna och så skickas de inte förrän ni får påfyllning på dem. Nej, jag vet inte. Så det var lite frustrerande. Och sen när de väl skickades så tog det ändå typ en månad för dem att faktiskt komma till mig. Så lite tråkigt med den långa leveranstiden. Men produkterna som jag pratar om då, det är Pat McGrath i samarbete med Bridgerton. Och Pat McGrath har jag aldrig testat tidigare. Det är ett märke som jag har varit nyfiken på att testa. För jag har hört så himla mycket bra om produkterna. Men de har liksom aldrig släppt någonting som jag har varit så sugen på att det har känts värt det. För det är ju ganska dyra produkter. Det är ju ett dyrt märke alltså. Men när de släppte den här kollektionen, då blev jag kär direkt. Och då kände jag att okej, nu är det dags att testa Pat McGrath till slut. Sen så älskar jag Bridgerton också. Jag har läst alla böckerna. Jag har tyckte väldigt mycket om första säsongen av serien. Så jag är lite extra pepp på grund av det. Men det var inte därför som jag köpte
produkterna egentligen, utan jag är helt enkelt väldigt taggad på de här. Jag tyckte att de såg väldigt fina ut. Så till att börja med då, så köpte jag ögonskuggspaletten som heter Diamond of the First Water. Och den ser då ut så här. Och ja, vad ska man säga? Jag tycker att den ser väldigt fin ut. Färgskalan lockade mig väldigt mycket. Jag har inte ens swatchat de här skuggorna än, så jag kan verkligen inte säga någonting om dem än. Men ni kommer garanterat att få se en video när jag testar dem. Sen så beställde jag även rougepaletten som heter Divine Blush & Glow Trio Love at First Blush. Och den här ser helt fantastisk ut. Här har vi den. Det är två stycken rouge och sen en highlighter. Och ja, men de så, ser bara så himla fina ut. Och sen har jag hört fantastiska saker just om Pat McGraths rouge. Eller så här liksom kindprodukter överlag. Så ja, det tog en jäkla tid att få hem de här. Men nu när jag väl har dem så är jag ändå väldigt taggad på att äntligen få testa Pat McGrath. Så som sagt, det kommer också komma i en video väldigt, väldigt snart. Men det där var allting som jag hade att visa i min haulvideo. Som sagt, jag har shoppat loss. Men nu startar ett nytt low-buy-år och jag är väldigt taggad på det. Och jag är taggad på att gå igenom och testa alla mina nya produkter de kommande månaderna. Så nu ska jag ta och avsluta den här videon som förmodligen blev väldigt, väldigt lång. Berätta jättegärna om ni har testat någon av de här produkterna som jag har visat idag och vad ni tycker om dem. Berätta jättegärna om ni har köpt någonting roligt på sistone. Dela med er, jag vill veta. Och tumma jättegärna upp den här videon om ni tyckte om den. Så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!